kommer ni få höra på 18:e delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen. Barnen gick längre och längre in i grottan. Den var kall och alldeles becksvart. De kunde inte se någonting. Barnen fick förlita sig helt och hållet på deras hörsel. De kunde höra vatten droppa ner på marken och konstiga rytningar längre inifrån. Barnen var hungriga och frusna. Denna grotta bådade inte gott. Hallå! Hör ni mig? Vi hör dig! Vi kanske borde hålla i varandra så att ingen tappas bort. Ja, man ser ju ingenting här inne. Håller alla i varandra nu? Ja, fast vänta lite. Var är Pierre? Pierre hade hejdlöst gått in i grottan. Han trodde nämligen att de andra barnen skulle göra detsamma. Och nu hade de tappat bort varandra. Hallå? Hallå, är det någon där? De andra barnen kunde dovt höra Pierres röst längre inifrån. Vi hör dig, Pierre. Stanna där du är. Gå ingenstans, vi kommer. Okidoki. Barnen började sakta röra sig mot det håll Pierres röst kom ifrån. Lisa gick längst fram och kände med handen framför sig, så det inte skulle gå in i en vägg eller stöta på någonting otäckt. De andra barnen följde efter i ett led och höll varandra i armarna. Pierre stod kvar, precis som han blivit tillsagd. Han drog fingrarna genom sitt hår och kände efter så att det låg där det skulle. Då fick han syn på ett litet ljus längre bort. Han kisade med ögonen för att se vad det kunde vara för något ljus. Ljuset blev större och kom allt närmare honom. Nu såg Pierre att det var en tomtenisse som kom gående. Tomtenissen hade en ljusstake på huvudet och påminde lite om en galen vetenskapsman. Han irrade omkring, muttrade och pratade för sig själv. Ja, jaha, här står du. Ja, det gör du min sanne. Vem är du? Du är väl förstås en av de där människobarnen som gett sig ut på ett uppdrag att rädda julen. Ja, det måste du förstås vara. Så måste det förstås vara. Jo. Det stämmer. Men vem är du då? Vem jag är? Jo, jag är den enda tomtenissen i Nordenland som fortfarande har kvar sitt förnuft. Det är vem jag är. Eller rättare sagt vad jag är. Mitt namn är Gilbert. Vad heter du då? Jag heter Pierre. Jag väntar på mina kompisar som kommer... Pierre, där är du! Men... akta dig för tomtenissen, Pierre! Arabella har fifflat med hans hjärna. Han är farlig! Här har du någon vars hjärna Arabella inte kunde korrumpera. Nej. Jag är den enda vars hjärna hon inte lyckats korrumpera. Jag är för smart för dig. Jag försökte säga det till de andra nissarna. Jag försökte varna dem. Jag visste att det skulle kunna hända förr eller senare. Men ville de lyssna? Nej. Det ville det förstås inte jag. Ingen ville lyssna på tokstollen Gilbert. Hur lyckades du med det då? Alltså jag menar, vad gjorde du för att Arabella inte skulle lyckas korrumpera din hjärna? Jag bär... förstås en aluminiumfoliehatt. Säg ni inte det. Det måste man göra i dessa mörka tider. Oh, jo. Man vet aldrig vem som kan stå och lyssna. Man vet aldrig vem som kan försöka tränga sig in i en skalle. Jag har också en aluminiumfoliehatt på mig. Titta! Där ser man. Du är en smart liten pojke du. Dina vänner verkar inte vara lika förnuftiga. Shh. Hör ni det där? Barnen och Gilbert tystnade. Svagt, väldigt svagt, kunde de höra ett visslande tåg komma från någonstans längre in i grottan.
Tyssla och tassla, tassla och tissla. In i ett gap som får tänder att gnissla. Det måste ju vara den här mörka och läskiga grottan. Magisk mekanik hålls där gissla. Visst var det så? Hör ni, hör ni. Dess ängsliga vissla. Ja, det är det magiska tåget som ni letar efter. Ja, det är det alltså. Men hur kunde du känna till Sandaras gåta? Ja, jag har läst gåtan i en av mina böcker. Ja, det har jag minsann. Jag visste att allt detta skulle ske. Jag visste det. Har vetat det i flera hundra år nu. Men ingen av de andra nissarna ville lyssna. Och nu går jag här alldeles ensam. Jag stod och såg på när alla dominobrickor föll på plats. En väldigt logisk uträkning, jo min sann. Häxan Arabella hatar julen. Hon vill förgöra den totalt. Hon väntade bara på det rätta tillfället. Ja, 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 det gjorde hon. Och låg och iakttog i flera decennier. Folk trodde hon var död. Men det var hon min sann inte. Som ett rovdjur spanade hon in sitt byte. Sen, när rätt tillfälle uppenbarade sig, så högg hon till. Korrumperade alla mina stackars naiva bröder. Det är bara för henne nu. Det enda som driver dem är deras hat gentemot julen. Jo, visst, jo. Puhu! Det låter ju jätteläskigt. Ska vi inte ge oss tillbaka till Lyseby då? Hörde ni, ska vi inte det? Nej, Melvin. Det kan vi ju inte göra, förstår du väl. Vi har kommit för långt nu. Kära människobarn. Jag ber er, ni får inte ge upp nu. Jag förstår att ni är trötta, hungriga, frusna. Jag ska föra er till det magiska tåget. Ja, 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 det ska jag. På tåget är det varmt och det finns både mat och dryck. Jag har gömt tåget här från Arabella. Vill ni ta er till henne, vill ni rädda julen, så måste ni ta tåget. Vi lovar att inte ge upp nu. Gilbert, för oss till tåget. Åh, mat, äntligen! Gilbert lyste upp den mörka grottan med sin aluminiumfoliehatt med ljusstake på. Han ledde barnen genom trånga och krokiga gångar. Hela tiden gick han och muttrade för sig själv och gjorde matematiska uträkningar. Melvin var fascinerad av Gilberts uträkningar. Han tog fram sitt anteckningsblock och försökte hinna skriva ner dem. Efter att ha gått i vad som kändes som en evighet fick de äntligen syn på det. Det magiska tåget. Ett stort, ståtligt rött plåttåg som var dekorerat med alla möjliga ljuddekorationer. Klockor, glaskulor, glitter och änglar. Det är nästan sken av julkänsla. Barnen klev på tåget och vinkade av den lilla tomtenissen Gilbert. Lycka till nu, barn. Se till att rädda julen. Lycka till. Ni har lyssnat på 18:e delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen.